Okej. Nu ska vi kolla hur det ser ut. Vi börjar med den här. Temperaturen är som den var tidigare. Stoppar ner den där. Och tittar. Det ligger på 69 grader. Nej, ännu mer. Den ligger på 72 grader. 72 grader. Den här stora. Klockan är nu, det har gått 6 timmar, klockan är 5:15. Vi prövar den röda. Riktigt kallt. Den ligger på 59 grader. Nej, den tickade upp till 60 grader. –60 grader. Efter 6 timmar. Tar vi den blå. Den är uppe i 38 grader just nu. Jag vet inte om ni kan se det. 38 grader. Ja, inte med att den skulle vara en av de sämre förstås. Och så har vi Primus. Oj då. –44 grader. Kändes som att det hade försvunnit lite vatten i den här. Det har läkt. Så. Då ska vi se. Då ska vi upp med petflaskorna. Det är det första. Sen har det krympt för att det blir svalare.
Temperaturen ligger på 5 grader. 4 grader. Jag säger till och med 3 grader. Men ingenting som är fryst. Så kolla den andra. Står på 2 grader. 1 grad. En grad Celsius. Jag lägger tillbaka de här. Och så återkommer jag om 6 timmar till. Min pannlampa dog precis, men och ljuset funkade inte, men nu har jag dragit igång igen. Jag har precis öppnat den här och tänkte vi ska kolla. Så jag börjar med den stora. Klockan är 11:30 och ska se vad vi hamnar på. Den visar 56. Nu är det ju spegelvänt har jag insatt, så att men 56 grader. Det var den. Tar vi den röda. Den är uppe i 32 grader nu. 36. 38. 39. 39 grader. Den stannar på 39. Bra. Testar vi termosmuggen. Det ligger på 15 grader. Som sagt spegelvänd. Det är 15. Det rör sig inte därifrån. Så 15 grader. Termosmuggen. Då kollar vi Primus. Och det verkar ha läkt. Ser ni? Det verkar till och med synas här. Den har läkt. Det är lite vätska kvar. Det är då inte fryst i varje fall. Det är bara just i botten. Frågan om det går att få ett vettigt resultat av den här.
Den är uppe i 16 grader nu. 17, så den är ju högre än termosmuggen. Grader. Ja, den har gått upp till 18 till och med. 18 grader säger vi. Den stannar på. Stannar. Vi ser här. Hur ser det ut med pappflaskan? Det är fortfarande vatten. Eller det har blivit lite isbildning, men det är fortfarande vatten. Men vi kan ju kolla tempen ändå. Det är ju, tror det var 0. Eller så nära 0 man kan komma förstås. Det visar 2 grader. Ja. 2 grader. Kollar vi den andra petflaskan. Och mycket riktigt, det är is här också. Men det är mycket vatten också. Så. Tror det var likadant som den mindre. Givetvis. Visar 2 grader. Ja, just det. Ja, 2 grader. Ska jag ta BMI inåt och så ses vi där på värmen. Ja, så har vi då kommit in och tänkte jag ska packa upp den här. Så, ja, men lite kort bara som avslutning innan vi förklarar det här testet av klar. Den här hade vi en starttemperatur på 97 grader för 12 timmar sedan. Nu är det ju drygt förstås. Klockan är nu börjar närma sig 12, kvart i 12. Här är det. Det är inte som man. Ja då. Jag tyckte det är lite väl varmt. Men man kan konstatera det att den här höll faktiskt temperaturen allra bäst. Vi kan ställa dem i ordning här faktiskt. Då hade vi den här. Gjorde det bäst. Starttemperatur var 97 grader och slutade på 56 grader. Nästa. Då ställer vi den där. Nästa vart Ikea som startade på 96 grader och slutade på 39 grader. Ja, här
är det lite mer en kroppstemperatur. Det stämmer ju riktigt bra. Bara sådär. Så den hamnade som nummer 2. Och sen hade vi, det var lite tajt här mellan Primus och kaffemuggen. Men Primus hamnade på 18 grader efter 12 timmar. Och kaffemuggen som ni knappt ser, den hamnade på 15 grader. Och sen hade vi de här 2 mindre då, petflaskorna. Jag tycker ändå det är ganska intressant. Det krävs ju en enorm energi för att faktiskt dra den från 0 vattengrader till 0 fryst. Så att ja, det här är ju fullt drickbart. Det är lite iskross i förstås. Så är de där 2. Och de vart ju jämbördiga oavsett storlek faktiskt. Då hade vi lite olika starttemperaturer. På den lilla hade vi en starttemperatur på 86 grader. Och på den stora hade vi 81 grader. Så ser man det så, det är lite svårt för att mäta exakt hur mycket is det är då kvar, eller i vardera och så, mängden. Men då känns det som att den stora ändå klarar det lite bättre än den lilla. Det är klart, det är ju mer ansamlad energi här som krävs att hantera. Men nu är det ju så pass kallt i bägge så nu omvandlas det ju till is här. Men det känns som att det är lite mer iskross i den här än den här. Så jag skulle vilja ställa dem sådär då. Så här har vi ordningen. Och den här, kanske inte helt förvånat, ska jag vilja kalla för förloraren. Den här läckte ju till och med. Och sen den absolut bästa då, som fortfarande är drickbart som kaffe, ska jag vilja säga. Det är ju den här, som jag då inte har någon namn på. Men något liknande. Tips att köpa. Här har vi ju givetvis mycket större mängd vatten. Men framförallt locket skiljer sig mot de övriga. Och så. Bra termos helt enkelt. Jag tänkte nog inte säga något mer om det här. Men ni kanske sitter ute på och testar de här grejerna tidigare. Eller har några andra tankar kring det här. Så får ni gärna skriva i kommentaren här nere. Annars så tar vi och avslutar det här testet för idag.